Vad ska vi göra, Per? Nu ska vi wedgea. Korthållsbanan. Clean course. Fy fan vad kul. Det här är den viktigaste matchen på hela resan. Ja, faktiskt. Extra materialet. Riktigt mycket spin tror jag att det är. Hoppas jag att det är. Absolut. Här har vi hotellet. Och så går vi ner här med wedgearna. Så har vi ju lilla sexhållsbanan. 48 istället för 58. Vad har du, 48 och... 58. Det går ju inte. Nej, jag får ju gå. Åh! Det här ser gott ut. Är du grym med mig, Hassan? Jag ska bara spela 6 år, så kommer jag. Ja, kanske inte är någon kvar då. Då kommer jag efter 2. Nu, det är uppvärmningen där. Gå och hämta en ny wedge. Nej, eller hur? Det ser ut. Jag har inte skjutit. Han bajtar för mycket. Jag har en boll också. Inte den bollen. Ooh. Yes, birdie. 100. Fördelning. Han rullar fint. Ja. One club. Och jävlar, här är konkurrens med paddel också. Ooh. Ja då. Vi är 200 i bästbollen. Kunna ha de här grinerna på en 400 meters par 4. Det är jättestora och fina griner. Och bunkrarna. Ja, och bunkrarna. 60 meter, tredje hålet. Tror du på något bett? Här är det bett. Oh, den är fin. Om man bor där. Ja. Längst upp. Ja. Hade man inte haft en matta då? Ja, man hade. Och slå ner på korthållsbanan. Ja. Jag hade. Fan, vad kul. Sluta bajta. Fan, så jävla form. Och vilka griner. Har de lagt om de här också, tror du? Se fan så ut. Vilken bra rull. Vilken bra rull. Ja, den är klar. Den här har jag. Den är klar. Den är klar, jag har den. Åh! Naja. Första par delningen. Det var ju svårt att uppskatta att det är 70. Vadå, tycker du det är längre eller? Kortare. Kortare? Det är som förra. Var bakpinne förra? Här är det. Och här är det. Det här då. Alltså vackert att se. Och så bajtar den. Oh! Va? Det är bra träning det här. Det är inte lätt träffat när man kommer hit. Ja. Det är pippi nummer 2. Oh, yes. Han går mitt i botten. Mitt i botten. Det är där han hamnar. Djupt i hålet. Djupt i hålet. Ja, står du på balkongen och filmar nu. Ja, jag står på en grusväg om inte annat. Vilken pinne spelar du på? Den närmsta. Men nu har du matchen. Fast den är där. Ja, 55, jag vet inte. Når det ändå? Om den gör. Ja, jag vågar inte chippa den här.
Upp, upp, upp. Får jag inte flytta torvan? Jag får inte göra något. Jag puttar med handske. När det är Texas wedge puttar man med handske. Så man inte får blåsa. Den är ju längre än din. Mm, lite att jobba på det. Jaha, har du den eller? Jag tror det om jag är tillräckligt aggressiv. Här linjen. Yes. Hohoho! Ja, det är så bra grej när man ser ju bara linjen. Förbörde igen. Ja då, han är så säker. Snyggt! All square inför sista. Vi har fått gå tillbaka. Mycket birdies, men det är bra. Att man ens är all square mot dig i wedge-spelet här är ju otroligt. Du har fan trimmat ditt spel. Ja. Det ska du fan ha. Ja, i höst så smäller det. Vi har lagt våra klubbor i linjen. Nu kan det smälla. Ja, nu kan det smälla. Vill till och slå till den så jag inte knäcker din putter. Det handlar om att inte träffa golfutrustning. Ja, exakt. Igen då. Spinkontroll. Åh, oh, så spinner ner där. Ja. I läget. Ja. Ja, ah, så är det. Kommer den inte? Nej! Oh. Trodde jag aldrig. Claro. Golfkarriär. Win eller försvin? Åh, oh, gud, det har aldrig varit sann av oss. OS-guld. Ja, det här är det här som är vinnaren major. Slår Nilsson i korthällsbarn i golf. Det är helt otroligt. Ja, det är det största jag varit med om i min golfkarriär. Vill tacka mamma. Jaha, är revansch direkt eller? Ja, det är det. Nu, väck med den här. Det här är Tea Party. Prenumerera på den här kanalen och gilla det här klippet. Tack så mycket!